Nå har vi. Vi har haft Black Diamond, og nå er bærene borte. Hei. Men Anna har hest. Har du hest? Jajamän. Ta den hit når du kommer hit når du flytter på Skåne. Jajamän, han vil nog hem till Värmland han med. Ja, och kärra låner vi på sovrunden, för där finns 50 olika kärra som står i vagnskjulet. Ja, vi tar fram den där, så kör vi runt på sovrunden. Och så filmar vi, fullt allvar. Ja. Hur tid kommer du hit, tror du? Jag vet inte, det tar nog ett år att få familjen. Ja, jag tror att det tar nästa år då. Ja. Tror jag. Kan vi spela in en film på sovrunden, du och mig? Jag menar allvar, ja. Ja. Ett års tid, så får vi tiden planlägga. Ta med hela familjen så kan ni spela vad som helst, förstår du? Absolut. Det var någonting. Hästen på sovrunden. Ja. Där finns möjlighet. Är den där eller Norsjö? Kör ni in då, Kalle? Ja, det... Har du så många då? Jag har en nordsvensk. Ja, det är mycket bättre. Det känner jag till. Det är fina hästar. Nordsvensk häst, ja. Den äter mycket ålen. Vad sa du? Den spiser mycket mat. Ja, då. Nej, lagom. Vad kostar det i veckan eller månaden att ha en sån häst, tror du? 1000 kronor i hö. Det kan vara alltså, i hö alltså? Nej, 1000 kronor. Jag tycker också kan man ha hästar mycket ute, från morgon till kväll. Inte på vintern? Jo. Ja, det kan. Ja, så kan det vara. Dygnet runt. Ja. Ja, ja självklart. Kan ha lösdrift. Lösdrift? Ja. På vintern? Ja. Ja, och så hö och halm. Risken är ju att det kommer älger och äter då. Ska du bo i Mangskog, har du tänkt dig, eller? Nej. För mycket vilt. För vilt alltså. För mycket björn och varg. I Mangskog. Nå, skrämte du. Ja, så du. Smaka. Nej, men runt i den. Men du, Skärmnäs, där skulle jag vilja. Ja, där var det fint, ja. Där skulle jag vilja. Ja, vet du, ja. Mm. Ser man så. Du har satsen på det där. Okej, hej. Ja,